Jag kan säga att jag har inte fått in någon sån. Och vi har... Därför så var det ju förra året att Hassans vänner, som är de som brukar kasta sten på oss, de var ju på annan plats. Jag tycker ni ska överlåta oss och det samarbete som vi har haft tycker jag ska fortgå. Och som jag ser det, om ni ställer till problem när jag står här inne, det blir bara liksom ett problem i hanteringen i framtiden av demonstrationen. Problemet, anledningen till att ni har fått avslag, jag pratade precis med kommunikationschefen och ledningen, det är för att det var tidiga oroligheter. Nu har ni fått ut skriftligt i kommunikationen. Och från Bergis, alltså från de som attackerar oss då? Och i det här fallet nu, så nu vill vi lägga upp det på det här viset. Och gör inte ni, har vi inte ett samarbete som fungerar? Va? Nej, samarbete från min sida fungerar inte om inte ni ställer er på anvisad plats. Ja, vi är ju inte politiskt medvetna, vi behöver inte dra några, nej, men då, några politiska bitar. Nej, men alltså nu är det som så att det här ljuger inte. Och vill vi ha det så här i framtiden, att vi ska kunna samarbeta på något plan alltså. Att jag tar ni bort det här för oss också, då finns det inget skäl till samarbete med polisen längre. Då kommer vi inte bråka med det. Däremot om vi har manifestationer runt Stockholm hela tiden. På så sätt som är lagligt givetvis. Men det skapar oerhörda problem för polisen. Då kommer det bli det här att det ska ut hundratals poliser dit och dit och dit och dit och dit. Det kommer ni bli tvungna att göra med rödingarnas beteende idag. Och en sån politik vill inte vi bedriva. Vi vill så att säga, har här, vi nöjer oss med er, eventuellt med andra möten som finns. Den demokrati som riksdagspartierna säger sig företräda agerar gentemot meningsmotståndare. Alltså än en gång så sätter man sig på Sverigedemokraterna, man missgynnar oss och man ser till att vi inte får ha demonstrationer. Och detta kallar de för en demokrati. Hur som helst, vi ska idag föra på två talare. Den första är partiets nyvalde vice ordförande. Hans första större framträdande. Han kommer från Falun. Han heter Jakob Eriksson. Välkommen till Jakob. Sverigedemokrater. Landsmän. Att för sjunde året i rad att vi finns på denna plats. Det visar en kontinuitet i vårt parti. Det visar att trots allt motstånd som vi haft under de här åren så kommer vi tillbaka. Nästa år kommer vi vara här igen. Det har skett en förändring i partiet. Förr, när vi fick genomföra demonstrationer och manifestationer, det var upp till 700 och 800 människor som gick i de här manifestationerna. Men det var också, och det kan vi illigt erkänna, ett visst sorts drägg som gick med i de här demonstrationerna. Och nu känner vi oss tillräckligt starka att vi har lyckats ta bort de här personerna från vårt parti eller vår ytterkant. För de har aldrig varit sverigedemokrater och de är definitivt inte nationalister. Och jag är stolt över att säga att jag är sverigedemokrat. Och jag är stolt över att säga
att vi sverigedemokrater är helt vanliga människor och vi tar fullständigt avstånd på sådana yttringar om nynazism, fascism eller rasism eller vad skinnskallarna nu får propagera för olika attribut och vad de vill med samhället. Fylleri, slagsmål, andra sorts provokationer hör inte hemma i ett nationellt parti. Att vi inte får genomföra en demonstration däremot, det är någonting som är fel i det svenska samhället. Någonting är fel med demokratin. När det som är det yttersta, det viktigaste en demokrati, yttrandefriheten är hotad. Och den är idag hotad. Det är vi bevis på. Vi är de sista frihetskämparna idag. För det svenska folket verkar ha kapitulerat. De erkänner inte längre att demokratin inte är fulländad. Men när vi inte kan få ut och propagera frihet på gatorna för dem. Frihet för de vita. Som det enda partiet. Vem ska ha frihet då? Komma ut, komma till tals med svenska folket. Då är någonting fel. Och då lever vi inte i en demokrati. Då lever vi snarare i någon som liknar en fascist. Demokrati för vem då? Vem ska ha demokrati då? Det är SAP är ansvariga för. Vi har ett sådant här. Som inte liknar en vision av samhället som jag vill ha. Istället för att bekämpa arbetslösheten, istället för att göra någonting konkret, så kommer förslagen på att vi ska göra alla som är gamla för att inte ska vara arbetslösa, så gör vi dem till pensionärer. Och för att alla unga inte längre ska vara arbetslösa, så sätter vi en bok i handen på dem och kallar dem studerande. Är det ett sätt att bekämpa arbetslösheten? Jag kallar det att bolla med siffror. Och det finns lögn, förbannad lögn, och finns det statistik. Och det är det som regeringspartierna idag producerar. När de säger att de vill halvera arbetslösheten till år 2000, så menar de inte att de ska skaffa riktiga jobb. Svensson inte har råd att skaffa sig en lägenhet inne i centrala Stockholm. För att priserna har drivits upp av en osund konkurrens. Av en lagstiftning på byggarbetsområdet som gör det omöjligt eller extremt dyrt att bygga nya lägenheter. Så länge vi inte utnyttjar de resurser som finns inom landet och koncentrerar dem på bostadsbyggande och lägenhetsbyggande, så länge är någonting fel. På 60-talet så försökte de lösa bostadsbristen genom att bygga betonggetton. Konsekvensen av det ser vi idag i det svenska samhället. En bostadsmiljö måste vara så pass attraktiv att man kan bo och verka där utan att bli fullständigt deprimerad. Därmed menar jag alltså inte att vi ska bygga fler Rinkeby, Tensta och så vidare. Utan bostäder för folket till ett rimligt pris. Och det kan göras idag. Det handlar bara att vi inte ska kapitulera, för det är det som har gjort idag. Regeringen finner sig helt lamslagen. De har kapitulerat inför problemen. De ser inte lösningen. De ser lösningen i ökat bidragsberoende och gömma de arbetslösa i siffror. Vi ser lösningen att sätta folk i arbete. Att ta tillvara på den individuella friheten. Och det vi vet att individer idag vill inte vara arbetslösa. De vill arbeta. Kollektivt ansvar. Samhället idag består inte av massa individuell... Man beger sig ut i Stockholms förorter och tror att man har hamnat i ett främmande land i Mellanöstern. Någonting måste vara fel. Det här är mitt land. Sverige skall och har varit och skall i framtiden även på våra sätt. Man har förstånd av vår kultur. Man kan förstå att det är inte nu den här flyktingar som går av politik för skydd, så att säga. Vi är ett visst uppmåndsgång. Men nu är det inte så.
Det där är en lögn. De flyktingar och invandrare som har kommit hit är inte flyktingar. Det är bara en benämning. Man ska kalla dem asylanter, för det är det handlar om. De som bor ute i Rinkeby, de som bor ute i Tensta, det är inga flyktingar. Det är bidragstagare och arbetslösa som har kommit hit av enbart ekonomiska skäl. Detta har visserligen regeringen erkänt. Vi har något som kallas Genèvekonventionen. En internationell religion, nationalitet och på så sätt inte längre känner sig trygg i sitt eget land. En fråga till er då. Hur många av de flyktingar och invandrare som vi har tagit hit i Sverige idag är så kallade Genèvekonventionsflyktingar? Har ni några gissning? 1996 var det 2%. 120 av 31 000 invandrare som vi gav uppehåll. Det enda skäl, och det är att vi utnyttjar det svenska välfärdssystemet. Nu säger vi stopp och så börjar det repatrieras. Så är det med det. Klart slut. Det är visionen jag talade om tidigare. Visionen. Och att alla ska ha rätt till arbete. Visionen om att vi måste göra någonting åt den ekonomiska krisen som har idag. Och att välfärdssystemet kommer att gå under. Den visionen står vi Sverigedemokrater helt enade bakom. Men det är en vision om att svenskarna idag inte längre är offer. Utan svenskarna idag är energiska människor som precis som i tidigare historier kan resa sig ur nedgång. Som kan resa sig ur den kris vi har. Hur vi vet, det som förenar oss, är att genom arbete så kan man göra underverk. Och det är så vi ska bedriva oss i krisen. Arbete, arbete för folket, arbete under individuellt ansvar och individuell frihet. För att vi har ett kollektivt ansvar för den här nationen. Det är vi som är Sverige och det är vi som fortsätter bestämma hur detta Sverige ska se ut. Och jag för min del hoppas då att det är ett svenskt Sverige. Tack för mig! Tack själv, Jakob Eriksson. Jag vill också rikta ett tack till alla som har kommit hit idag. Som Jakob sa, så kanske den här tiden då vi var en 708 man som tågade härifrån är över. Men detta är på godo. Då kostar det inte mycket att vara med i Engelbrektsmarschen. För då visste man att det alltid fanns individer som kunde försvara sig och ledet gentemot våldsfixerade element. Men idag, och det ni har gjort här idag, det är att ni har visat upp ett enormt självkurage genom att komma hit. Att visa att oss Sverigedemokrater sätter man sig inte på. Det kommer alltid till en punkt där man inte bara kan lyssna på vad makten säger till en. Och jag tycker att ni själva som är här idag är värda en applåd. Applåder till er själva. Håll med att citera biskop Thomas Simonsson i Strängnäs. Det var en biskop som på Engelbrekts tid stod på Engelbrekts sida i frihetskampen för ett fritt och självständigt Sverige mot Kalmarunionen. Och jag citerar här några verser ur frihetssången. Frihetsvisan, förlåt. O ädle svensk, du står nu fast. Och bättra det som fordom brast. Du låter dig ej förvända. Du vågar din hals och så din hand. Att frälsa ditt eget fädernes land. Gud skall väl röst dig sända. En fågel, han värjer sin egen bur. Så göra och alla vilda djur. Nu märk vad du bör göra. Gud haver givit dig sinne och själ. Var hellre fri än annans träl. Så länge du kan dig röra. Frihet är det bästa ting. Som sökas kan all världen kring. För den henne väl kan bära.
och vill du själv dig vara huld. Du älskar frihet mer än guld, ty med frihet följer ära. Vi har många paralleller att dra med kampen på Engelbrekts tid för självbestämmande, under en tid då vi löd under Kalmarunionens danska regenter. Jag skulle väl snart sagt säga i och för sig att besvärligheterna idag började växa fram. Och våra meningsmotståndare hävdar därmed också att före detta fanns det ingen svensk identitet. Men detta är ju ett sakfel. Det vet vi som läser de urgamla skrifterna och kväderna, att den svenska och götiska identiteten... Ska vi skydda medborgarna från grova återfallsförbrytare? Ja! Ja, det är skönt att höra att det speciellt på denna plats just nu befinner sig många sunda människor. Och jag tror att vi ska utgöra en kärna i en förändringsprocess i vårat samhälle, där den gamla svenska andan finns, kan återväckas. Det genuint fina, lugna, fredsamma Sverige som fanns ända in på början på 70-talet kan ånyo återskapas. Och det måste vi vara garanter för, att vi sprider information om partiet Sverigedemokraterna och att vi själva beter oss på ett sådant sätt så att vi sprider ikring oss den anda av seriositet, demokrati, frihetsälskan och patriotism och kämpande för vårt partis framgång. Så att det sprider sig likt ringar på vattnet kring oss, kärnan i det på nytt vaknande Sverige. En av de allra mest allvarliga utvecklingstendenserna på den europeiska kontinenten just nu är utvecklandet av en Europa-union. Österreich, Österrike, Flamsblock, Belgien, republikanerna i Tyskland, Allianza Nationale, Italien, Fäderlandspartiet i Norge, Nationalpartiet Danmark i Norge, Patriotiska Nationalförbundet i Finland, Sverigedemokraterna i Sverige med flera. Vi ska kämpa för ett fosterländernas Europa, för samarbete och för att vi ska lägga ner detta fasansfulla EU-parlament som strävar till byggandet av en superstat som kommer få så starka inre motsättningar att det innebär slutet för Europa. Det är nu vi måste agera, och vi gör det i de patriotiska partierna i Europa tillsammans. Vi har nyligen träffat företrädare för Front National i Frankrike. Lite grann får man skämmas kanske för att den svenska patriotiska utvecklingen ligger efter vad fransmännen har uppnått. Där har man ju tagit kontrollen över ett antal franska städer. Där håller man på att återbringa fred och frihet och gatusäkerhet och så vidare. Men jag tror att den svenska mentaliteten kanske kan ligga till grund för detta. Att svensken vaknar sent. Men när svensken vaknar, då ger han sig aldrig. Han vill veta att han har rätt på sin sida. Och när han vet det, då går vi hur långt som helst. Då ska vi skapa frihet, fred och säkerhet och lugnhet, arbeten och trygghet i vårat Sverige. Efter detta utomhusmöte kommer vi att ha ett inomhusmöte. Så jag vill att alla väntar, att så många som möjligt följer med oss till detta inomhusmöte. Konferensieren här, våran Jimmy, kommer att nämna platsen för inomhusmötet direkt efter mitt tal här. Jag hoppas ni avvaktar den informationen om plats och tid, att ni alla följer med oss.
så vi kan ta en diskussion om hur vi här i Stockholm ser till att vi får in det patriotiska, fosterländska, strävande partiet Sverigedemokraterna i så många stockholmska kommuner som möjligt. Jag ska avslutningsvis fråga er, ställa några ytterligare frågor till er för att höra opinionsläget i Stockholm. Ska vi tolerera massinvandring? Nej! Ska vi tolerera ett införlivande i superstaten EU? Nej! Ska vi tolerera en moské vid medborgarplatsen? Nej! Ska vi tolerera grova återfallsförbrytare på våra stockholmska gator? Nej! Ska vi tolerera att klotter förstör våra husfasader? Nej! Ska vi tolerera den hänsynslösa kosher och halalslakten? Nej! Ska vi tolerera att narkotikasyndikat förstör svensk ungdoms framtid? Nej! Med detta vill jag tacka för mig och lämna ordet åter till vår konferensier och att han talar om bland annat för er platsen för inomhusmötet. Tack för mig. Tack Mikael Jansson. Som ni som har fått kallelsen till detta möte vet, så är det tänkt att vi ska hålla ett inomhusmöte. Detta kommer dock inte att hållas på den platsen ni stod i kallelsen. Och detta är bara ett ytterligare bevis på den underbara demokrati. Detta lyckorike som vi har sett ett bevis på här idag. Innan jag berättar vad platsen är, jag har bara en sak att säga till de polismännen som finns på plats. Och poliskvinnor. På de första inväxtmatcherna som vi hade så brukar vi alltid applådera polisen innan det slutar. Det tänker vi inte göra idag, utan tycker istället att ni människor borde ställa er lite mer kritiska till det order ni får uppifrån. Som sagt, ABF-huset är inställt. Man vägrar oss att vara där. Utan istället hoppas jag att alla så fort som möjligt tar sig upp till medborgarplatsen och medborgarhuset, där vi kommer att hålla ett möte. Väl mött på medborgarplatsen och tack för den sjunde Engelbrektsmatchen. Är det folk på plats nu redan med våra huset? Det är ingen som är inte tack. Ja, tack. Tackar för det.